som väget. Åt helvete. Hon kör ingen lyx i engelska. Hon hatar mig. Nej, hon är väldigt intent på det. Det är hon kör så hårt. Du, hon kommer önska att hon aldrig hade sett mig. Vadå då? Nej, men jag tänker inte ta Alice i äggenskap med det. Jag pallar inte. Vad är det skrik här? Det är fröken. Ska du röra på hon just om mig? Jo, fröken, men det är bara... Det är bara vadå? Ska jag starta med bilen så här? Nej, fröken. Du, Borsi. Du, Jane, den nya tjejen French kommer. Ah, hon är inte Sandy, alltså hon verkar inte cool. Hon kan få bli med i Fredriks. Alltså, kan vi se någon trevlig kille istället? Hej tjejer! Där är ni nya Alexander Dombrowski. Där är Rissa och Martin. Vi känner er redan. Hej, hej på er. Ni matar, ni är glasa.